Idag är det dag 2 på Sportfiskemässan i Jönköping. Det är lördag och idag är förväntningarna jättestora på väldigt många besökare. Och vi har tjuvstartat lite grann med film i ABU:s monter. Jag står här med Olle Lidesjö som är försäljningschef på ABU. Hej Olle! Hej hej! Hej! Era förväntningar, vad har ni för spännande nyheter i mässan? Ja, för det första har vi väldigt stora förväntningar över dagens besökarantal. Vi hade en bra start igår, men nu ska det bli om möjligt ännu bättre givetvis. Mm. Nyheter, vi har ju alltid som vanligt en massa nyheter. Vi har många varumärken som du vet, ABU är bara ett av dem. Naturligtvis mängder av rullar, spön, beten, linor. Men vår kanske viktigaste nyhet har vi här borta. Vi är oerhört stolta att kunna presentera vår nya samarbetspartner Claes Claesson, mer känd under artistnamnet Svart Sjonker. Vi startar upp vårt samarbete här på mässan med att han sitter och handmålar våra klassiska storsäljare som Utö och Pike. Och där pengarna oavkortat går till ge fan i våra vatten. Men i framtiden ska även Claes designa våra nya predatorbeten där vi kanske inte har varit så starka tidigare. Så att det här ser vi verkligen fram emot.